Hej alla ni som ska representera Sverige. Ni har förberett er länge. Ni har tränat hårt. Och nu äntligen är ni på väg. Bara det är en fantastisk prestation. Nu står ni inför ett stort äventyr. Jag hejar på er och håller tummarna. Och jag hoppas att ni får fina framgångar och når era mål. Men oavsett hur det går så glöm inte att ha roligt. Ni kommer att träffa idrottare från hela världen och få nya vänner. Och ni kommer helt säkert att få minnen för livet. Kämpa väl och håll den svenska fanan högt. Stort lycka till!